Svenskar reser mer än någonsin och de flesta reser sker helt utan bekymmer. Men ibland så går det inte riktigt som man har tänkt sig. Därför är det så viktigt att se till att ha en giltig försäkring. Och glöm inte kontrollera vad täcker just din försäkring. Läs på om det landet och den kulturen som du reser in i. Och tänk på att det inte är svensk lag som gäller utomlands, utan det är lagen i det landet du befinner dig i som gäller. Vet du om att du ska resa in i en region där kanske mobiltäckningen är dålig, så berätta gärna det för anhöriga här hemma. Därför är det inte ovanligt att vi blev uppringda av oroliga anhöriga som tror att någonting har inträffat på resan när personen inte går att nå. Det är mycket att hålla reda på. Och hur ska man hålla reda på allt här då? Jo, du kan läsa på ud.se eller swedenabroad.com, eller så har vi samlat all reseinformation i en app som heter UD Resklar som du kan ladda ner. Där finns också kontaktinformation till alla våra konsulat och ambassader.